Då ska jag lösa den här ekvationen. Jag gör korsvis multiplikation. Så den här nämnaren multiplicerar med den täljaren. Och den här nämnaren multiplicerar med den täljaren. Och det jag får då är x multiplicerat med 2 eller 2 multiplicerat med x brukar man skriva. Så 2x lika med 6 multiplicerat med 1 som är 6. Sen så delar jag. Jag dividerar båda sidorna med 2. Kommer de två att ta ut varandra och jag får att x är lika med 6 delat med 2 som är 3. Så där har vi svaret.